Välkomna tillbaka. Det finns ju historier här i Efter 10 som många tittare hör av sig om hela tiden och vill höra mer om vad hände sen. Och det vill oftast vi också. Historier som stannar kvar. Den här historien har stannat kvar i mitt hjärta. Och det som är roligt nu är att den är föremål för en bok faktiskt. Det handlar om, ja, vi kan bara läsa titeln på boken. Den osannolika berättelsen om Indien som cyklade till kärleken i Sverige. Och det sammanfattar faktiskt det här vi ska prata om. Och jag har bjudit in hit er båda två, Lotta och PK, som sitter här nu och har varit ett par sedan väldigt länge. Hur många år är det? Det är många nu. Det är många år. Men det är en osannolik historia där ni bara förstår att det är ni två nästan direkt när ni möts. Mm. Man måste, även om vi har berättat den här för många år sedan här, så måste man ju berätta den här historien igen. Och börja med dig, PK, för du växte upp i Indien. Ja. Det är inte kastlös var du inte, utan lågkastig, ska man säga så? Ja, det, man kan vara ja, lågkastig, men utanför det systemet. Utanför systemet, ja. Det innebar att man inte fick sitta inne i skolsalen, ja, bland de andra barnen. Du fick sitta utanför. Ja, och när mellanstadiet till mellanstadiet. Och när barnen nuddade dig, eller tog, vad hände då? Tog det? De sprang och badade. Och du förstod inte varför? Nej. För att de uppfattade att du var smutsig. Oberörbar. Oberörbar, ja. Ja. Men det var en gåva du hade som har lett dig väldigt rätt till att det var, du var väldigt bra på att teckna. Jaha. Vad berodde det på? Kom det från dina föräldrar? Eller? Jag tappade lust på mattelektionerna, så jag ritade bara, började rita och sånt. Ja. Alltså det, man förde med den, tror jag. Mm. Var inte din mamma ritade? Mamma ritade också, jo, du har rätt. Mm. Mamma ritade såna på lerhydda. Mm. Rismjöl, hon ritade speciella mönster på olika ritualer. Varje månad hon ritade olika. Vi ska se en bild, för det här är en bild från din familj. Indiska familj som du växte upp i. Och ja, det är du som är den som är äldst av barnen, va? Ja, men jag är tredje. Vi har 7 syskon egentligen. Aha, okay. Men alla finns inte i bilden. Och då var det så att det här uppmärksammades ju att du var så pass bra på att teckna. Så småningom fick du ett stipendium och hamnade i New Delhi. Men innan det här, för du hade ju en väldigt tuff barndom med mobbing och sånt, så fick du en spådom. Ja. Berätta om den. Enda hoppet. Det blev ditt hopp. Ja. Enda hopp. Ja. Berätta om spådomen. Ja, det var en palmblad. Jag glömde det, jag hade det där med mig. Palmblad, horoskopet pappa gjorde åt mig. Och pappa sa att enligt palmblad så pappa behöver inte ordna någon bröllop för mig eller arrangera bröllop. Och jag ska gifta mig långt bort ifrån. Hon förde oxens tecken. Och det var den där hopp jag hade. När jag blev ledsen, då tänkte jag. Allting började med tanke, vet du. Sen den tanke lyfte mig upp. Mm. Hon skulle också äga en djungel. Ja, du har rätt. Ja. Som var en kvinna från ett annat land var det, va? Som skulle äga en djungel född i oxens tecken. Ja. Och du är stenbock. Ja, ja. De skulle passa. Och det här var din tröst och ditt hopp. Mm. Sen hamnade du i New Delhi och då satt du på gatan och tecknade porträtt på människor. Ja, i början. Mm. Jag tror vi har en bild som vi har tagit ifrån dina bilder. Här sitter du och tecknar. Och det var många som satt och tecknade där. Där var slutskedet där jag fick tillstånd då. Jag ser lycklig ut där. Ja. Jag har suttit under en torget, en fontän. För innan det var du tvungen att springa om det kom en polis. Ja. Ja. Men nu har jag fått tillstånd. Och fotografi finns inte på när jag hade inget tillstånd den tiden. Du hade ingenstans att bo, du hade ingenstans att ta vägen, utan du fick packa ihop några grejer och bara sticka om polisen kom. Men, och det, vi hinner ju nu inte gå in på alla detaljer, det får man läsa i den här boken. Men det som händer är att det kommer en kvinna, eller först ser du en kvinna på väg från flygplats. Ja, det var en annan kvinna. Ja. det, en vit kvinna. Ja, det trodde jag att det var. Frågan har landat, trodde jag först. Ja. Jag ritade porträtt på henne också. Mm. Har du den bilden? Jag vet inte. Men jag ritade porträtt på henne. Och den som gjorde väldigt
media som uppmärksammar det. Ja, för du lyckas få fram den här. Vem var hon, den här kvinnan? Valentina Tereskova från Sovjet, som var första kvinnan som åkte till rymden. En astronaut. Levande. Och det ville fascinera. Så då blev det uppmärksamhet kring din person, att du hade fått kontakt med henne och fick träff. Hon ville träffa dig. Ja, i Sovjetambassaden. Men det var inte den kvinnan som, sen, som du hade i spådomen, utan den kvinnan kom lite senare. Senare, ja. Fram till dig. Till torget. Där, till torget vid fontänen där du satt. Ja. Vad hände då? Det var en klick. Det var, klickte det? Jag var väldigt darrig, kom jag ihåg. Och vi hade hippiehår som började lyfta upp och sånt. Och då, när hon kom så, jag visste det var, jag trodde jag att jag blev sjuk, trodde jag. Mm. Men, det... Vad frågade du henne? Och första gången, andra gången, tredje gången jag frågade, kom jag ihåg. Men vad frågade du om hon var född i oxen? Att hon var född i oxens tecken. Ja, det var hon. Hon sa, yes, sa hon. Andra frågade var, äger du djungel? Så, och yes, sa hon, svarade så. Och sen, det var fyra frågor jag frågade, så hon sa yes. Och sen var det en väldigt viktig fråga som kom, vad frågade du då? Jag sa till att ingen kan bestämma, det här bestämt redan om dig och mig. Att i himlen, sa jag. Så hon var då bestämt. Och då det var en annan röst, inte jag. Jag var så blyg och pratade med kvinnor. Och så, men jag kunde säga ändå att du ska bli min fru, sa jag. Och sen, jag blev rädd. Och sen, jag trodde hon ska polisanmäla mig kanske. Jag blev rädd lite. Och då måste man ju fråga dig, Lotta. För du hade ju också haft ett sånt intresse för Indien som barn redan. Mm. Det kom. Och gav dig ut på en resa till Indien. Hur gammal var du? Jag var 20 år. 20. Det där ögonblicket, vad kommer du ihåg? Jag såg ju den lilla djungelpojken, elefantpojken i honom. Den filmen hade du sett? Ja, så att min längtan att få möta. Men han frågade så här, du ska bli min fru, så det säger en kille som sitter och tecknar på gatan. Vad kände du då? Och det var ju ganska direkt på. Kände du också det här, att det hände något stark, i kroppen? Ja, stark tillhörighet. Så att jag följde mitt hjärta fullt ut. Efter det här mötet, som ju, det här har man ju sett som turist många gånger. Mm. Och det här hände mitt bland alla människor. Mm. Hur lång tid tar det innan ni gifter er? Ja, det tar ju några veckor innan vi åker ner till Pikeis by då. Mm. Och då har ni hunnit träffas flera gånger då? Det måste ni väl göra? Ja, det kan inte det vara gjorde vi. Ja. Och det kändes rätt hela tiden? Ja, det gjorde det. Och du har en djungel, eller har fortfarande en djungel, nämligen skog. Så att det var ju så märkligt att det stämde också. Ja, precis. Varför? Du visste ingenting om Pikei då? Från början? Nej, det visste jag ju inte. Du gick på det sättet. Ditt hjärta. Ja. Och på ett sätt kanske jag visste allt. Om man ser från ett så annat ni, perspektiv. Vi har en karta. Det är ganska långt mellan New Delhi när ni träffades till din hemby, Pikei. Så där ser det ut. Det är alltså i östra Indien, Orissa. Då kommer du hem med en kvinna som är långt bort ifrån och äger djungel, som pappa hade sagt. Mm. Och det blir ett bra möte, va? Ja, fantastiskt. Magiskt det var. Magiskt? Ja, det var... Du vet, man hade inga tankar, vet du, som man tänker nu. Jag tänkte inte den tiden. Det enda tanken jag hade, tror jag, mat och sånt, var hur jag ska skaffa mat och vad jag ska äta och så. Men när jag sökte mat, då mötte jag kärlek. Nu jag tänker, va? Men då tänkte jag inte. Det kanske var bra det. Ja. Det var bara bra. Följa sina känslor. Ja, för du kommer hem och du är då förberedd med den här röda pricken, har jag, vet jag. Och så att du såg ut precis, utan att du hade sagt någonting, som du skulle i det här mötet med Sari. Och... Med pappa och hälsade. Kunde ni prata med varandra? Det var ju artighetshälsning naturligtvis. Men jag kände också en samhörighet med Pikeis far med en gång. Och... Fantastiskt. Och sen åker du hem, för du ska ju hem så småningom. Ja. Till ditt jobb och ditt liv i Boråstrakten, är det va? Ja, men. Och så går det 1,5 år. Har ni, vad har ni för kontakt då? Brevkontakt. Brevkontakt. Känns lika bra fortfarande? Ja. Vad händer då? För då måste du ta det till Sverige. Och det är en otrolig historia det också. Hur gör du då? Och det enda visste jag, det var hon tog 22 dagar med sin bil. Hon körde på en Borås till New Delhi.
Så jag tänkte... Just det, du hade ju kört den där långa vägen. Ja. Då, mm. Så jag tänkte, men jag visste inte namn riktigt, men Schweiz, jag trodde, va? Ja. Och, men sen jag hade ingen bil och kostade pengar. Och sen, så jag tänkte, jag måste komma. Men hon skulle kommit egentligen. Mm. Lotta skulle kommit, hon kom inte i augusti som hon sa. Så jag väntade september, oktober, december. Sen jag sa, nej, jag måste ta steget. Ja. Och så jag sålde allt jag ägde. Så köpte gammal cykel och sen... Så började du cykla? Ja, det var hippietrail, du vet. Hippieväg den tiden. Det var. Jag visste alla hippies som kommer från London, rosa bussarna, du vet. Ja, just det. Så jag tänkte, den vägen jag ska följa. Det var enda väg Lotta har sagt, va? Det är Västerås, där solen går ner, det hållet man ska. Och du cyklar åt det hållet och kommer då hela vägen fram till... Hur cyklade du? Du cyklade genom... Jag cyklade genom... Det finns i boken alla detaljer. Jag vet inte komma riktigt. Ibland. Men i alla fall, eller mina biljetter och allting. Det... Men hur lång tid tog det? Det är 4 månader, 3 veckor ungefär. Mm. Och hur hade ni... Hur visste du att de var på väg? Postrestante. Postrestante. Mm. Så Lotta skrev till Kabul. Ja. Hon skrev till Kandahar, hon skrev till Herat. Du vet. Och det funkade? Ja, ja, det gjorde det. Och sen när du kommer närmare dig Boråsområdet där, eller det kanske är Borås till och med? Förlåt? Så hämtar Lotta dig, va? Ja, i Göteborg. I Göteborg var det. Men Lotta, hur kändes det? Det är liksom bara att det här skulle funka? Ja, det... Du visste att han skulle komma där? Jajamän. Jag skrev. Jajamän. Det låter så enkelt. Ja, det... Det var det väl, kanske. Ja. Nej, Lotta, när du ser honom nu igen, han har cyklat i 4 månader, nästan 5 månader. Mm. Kändes det på samma sätt som när ni sågs i Indien? Ja, det gjorde det. Mm. Så då tar du med din man, som det redan var då. Mm. Ni hade redan vikt er i Indien. Jag tror vi har bilder. Vi ska titta på de bilderna, för det gjorde ni ju där i din hemby först och främst. Ja. Här vet jag inte var det är någonstans. Det är Delhi. Det är Delhi. Ja. Där gifte ni er? Nej, innan det. Men det var den efter vi... Och sen tror jag vi har en annan bild här också. Där är hemma i Sverige. Ja. För då gör ni om. Ja. Gifte ni på svenska igen. Ja. Och massor med vitsippor. Hade du sett det förut? Nej, första gången. Nej, det var första gången. Vad var det för årstid när du kom? 28 maj. Så att det var vår och massor med vitsippor. Det var blå. Hur har din familj reagerat? Det blev ju väldigt bra här, men å andra sidan hade ju PKs pappa gjort den här spådomen. Ja, precis. Men din familj, hur reagerade de? Ja, det var väl speciellt mamma som kände att man skulle tänka över lite mer och vara säkra på att det var verkligen vi två. Mm. Så det var väl tanken när jag hade tänkt åka ner i augusti. Mm. Då 76, så sa min mamma, nej, men se till att brevväxla. Och Pike var ju inte riktigt färdig med sin utbildning heller. Så att, det var väl tanken att... Du fick övertyga mamma lite. Ja. Men hon upptäckte då att du vek inte från den där planen. Nej. Så att, Blev det ett härligt bröllop i Sverige också? Ja, vi hade ett litet intimt bröllop med mina småkusiner bland annat. Och det finns ju så många historier i den här boken, men en rolig historia är att du hade ju träffat en svensk innan, Jan Lindblad, som inte finns längre, men som var många som växte upp. När jag växte upp, kommer ihåg honom med hans naturfilmer. Och han visslade ju så bra. Oh. Vad tänkte du då? Han fångade fåglarna som satt på hans arm. Ja, han har gjort det i Indien, han har gjort det här i Borås, han har gjort det på djurparken också. Han kunde locka fåglarna. Mm. Men du trodde att svenska visslade, det var deras sätt att prata lite? Ja, jag trodde att svenska tillhör till deras kultur, tänkte jag. Alla folk visslar. Och, och sen jag upptäckte att de alla springer i skogen och svettar sig. Och du vet, jag tänkte, det har jag aldrig sett innan, va? Nej. Sen någonting naturorienterat. Och sen blir det en väldigt rolig situation när du söker jobb inom kommunen som teckningslärare. Du kan inte så mycket svenska då. Nej, och så träffar du en person där, representant från kommunen, då börjar du vissla. Ja, han sa jag skulle, vad har du sysslat, sa han. Ja. Det han skulle ge mig praktikantjobb där. Eller... Så han frågade inte, har du jobbat eller arbetat? Nej. Han sa, vad har du sysslat? Då trodde jag att han menar, om jag kan vissla.
så jag sa yes, jag kan, sa jag. Sen, jag trodde det var John Lindberg. så visslar du. Vad gjorde han då? Han är så. Ja. Det betyder Indien, det är utmärkt. Ja. Så du fortsatte vissla? Ja, jag tog djup andetag, yoga andetag och sen började vissla med känslor. Men jag fick jobbet ändå där. Du fick det. Hörrni, det har gått många år och ni har nu två barn som är vuxna. Hur gamla är de? 27 och 24. Mm, vi har en jättefin bild på er allihopa som ser ganska nytagen ut. Vi ska titta på den, hela familjen. Mm. Och har ni kunnat förena det indiska och svenska? Ja, mer och mer. Och det var väl kanske lite tillbaks det här som du pratade om, att Pike växte upp utanför kastsystemet. Och i hopp om att barnen inte skulle få känna av det här undan. Hålla lite grann så har det varit en barndom liksom, att känna lite grann att man inte kände... Ja, för pappas del att han höll undan lite grann. Nej, så det har ju varit en liten process och även fortfarande. Det kan vi säga att det här är bilder hemifrån Borås. Man känner de här härliga färgerna. Det ser lite indiskt ut. Men det är väldigt svenskt också. Det är ett riktigt sånt där... Globalt. Ja, globalt är det. Men huset ser ju ut som det är oerhört svenskt. Nästan som ett Astrid Lindgren-sagohus. Mm. Men idag så är du hedersdoktor. Ja, det blev så. I Indien? Ja. Och har talat inför 15 000 studenter, var det? Ja. Vad berättade du om? Om kärlek och medmänsklighet. Mm. Och alla frågar mig, hur kommer det sig in i olika kulturer och håller sig så många år? Vet du? Så jag alltid säger att min barndom har jag lärt. Mm. Vad du lärde dig i din barndom. Men det måste också ha varit dina föräldrar. Ja. Som har farfar och hela den tron, stamtänkande som jag har varit också. Mm. Sagor som har gett mig budskap. Och att kärleken övervinner allt. Ja. För så är det ju verkligen i ert liv och ditt liv. Mm. Och det här är ju så häftigt för att du har också vet jag träffat representanter inom FN. Jan Eliasson. Ja, det var roligt att träffa honom. Han var jättetrevlig. Mm. Och idag jobbar ni och bor i Borås. Jamen. Du är... Jag jobbar som musiklärare på kulturskolan. Och du har haft musiken med hela tiden. Det fanns också med i den där profetian, vet jag. Mm. Att det skulle vara någon som var musikalisk. Ja, Och du jobbar som? Jag tog pension. Pension? Ja, som bildlärare från december. Mm. Men jag jobbar annat nu. Mm. Vad gör du nu? Jag är föredraghållare och medmänsklighet och multikultur. Mm. Sen jag jobbar i skogen också. Mm. Just det, ni har en massa skog att ta hand om. Så jag har gått en motorsågkurs jag kan. Och så. Det är underbart. Boken kommer på torsdag. Mm. Och det är en väldigt härlig berättelse om just att kärleken övervinner allt. Och man måste tro på det verkligen. Mm. Tack för att ni kom hit igen. Tack. Och berättade er fantastiska historia. Tack.